bokstavligt. Kan man ta den med den så? Det kan man, va? Ah! Nej, det är bra, vi gick ju. Men vi är ju några som... Åh, det är dem. Ja, men okej. Åh, vi kan... Jag kan nog svara på lite mer då. Men jag tycker den är jättesnygg. Vet du varför?
tror inte vi är ens. Nej, fuck. På höger sida. Var är steg han va? Vad är det? Lycka till, Lycka till. Men skit! Nej, jag har precis uppe här varför. Ja, de ligger på stenarna. Inte till alla. På att kacka man är du. Never forgot. Uniform burrito? Thank you. De står på stenarna igen. De har fogen här inne på scen. Spännande av fogen. Fuga? Ja. Ja, det drager två granater igen. Vi går sjukt bort på kanten här då. Ja, men läppar du. Kom igen nu, figan. Fan, då ska jag göra det. Ja då! Where do you go? Ja, vet du? Vad kan du? Bio. Nej, nej, nej. Okej, jag kanske ska man... Leg. Revenge, bitch.